Jasmine Takacs glädje med Aaron efter Let's Dance, vill flytta till USA, nästa steg. Jasmine Takacs har i flera år varit en självklar stjärndansare i TV4:s Let's Dance. Nu bekräftar profilen sitt nya, stora steg utanför TV-kamerorna. Det är mycket spännande trådar i luften, säger hon till Nöjeslivet. Nyheten om att Agneta Fältskog blivit ihop med sin stalker slog ned som en bomb på 90-talet. Men vad dolde sig bakom rubrikerna? Hur förvandlades en romans till en ren och skär mardröm? Hur träffades de? När gick allt fel och vad hände sen? Det tar vi reda på i senaste avsnittet av Nöjesbubblan. Glöm inte att prenumerera via Spotify eller podcaster så du inte missar nästa fredagsavsnitt. Jasmine Takacs har blivit en stor tittarfavorit i Let's Dance. Hon har tävlat framgångsrikt med kändisdeltagare som friidrottsstjärnan Michelle Tornves och inte minst äventyraren och föreläsaren Aaron Andersson. Förra året gjorde duon succé och skrev historia. De dansade sig in i tittarnas hjärtan och nådde hela vägen till kvartsfinal, och det var också första gången någonsin tv-tittarna i Sverige fick se ett par dansa med rullstol i Let's Dance. I år tog dansäventyret slut i lördags för Jasmine, som haft komikern och radioprofilen Kodjo Akolor vid sin sida. Läs mer, Let's Dance. Jasmine bryter tystnaden om Kodjo, tårarna efter tiden ihop, det har tagit mig lite tid att. Under helgens direktsändning i TV4 stod det klart att Kodjo och Jasmine fick lämna efter en rafflande kvalduell mot Andreas Wijk och Ida Sund. Jag är känslomässigt skör, jag tror att vi fick mindre röster än alla andra. Publiken röstar på dem som de gillar bäst, sa Akolor i sändningen. Jag hade inte förväntat mig att vi skulle åka ut faktiskt, sa Takacs i programmet. Utanför Let's Dance. Speciellt att få komma hem, att vara här i 3-4 månader och göra något på hemmaplan. Att prata svenska, umgås med svenska kändisar och dansare, och bara vara en del av den här bubblan. Självklart att få vara med min familj är jättetacksamt eftersom ibland, förr i tiden, kände man sig dem vartannat år när det var mycket jobb. Det känns alltid speciellt att få vara hemma lite. Det är väldigt mysigt. Sverige är ju fantastiskt, säger Jasmine. Har det varit en dröm att flytta till USA och dansa där? Det har det varit, faktiskt. Väldigt länge. Sen jag var barn. Men då blev det London istället.
Men man kan ju kombinera allt. Man kan pendla från USA vart man än vill också. Vad är det som gjort att det känns rätt i tiden nu? Därför att jag i princip gjort allt jag vill göra och det är väl det sista steget jag vill göra, innan jag lägger dansskorna på hyllan. Vi har ju bara ett liv så att det är bara att köra på. Man måste ha drömmar först, sen är det bara att gå för det. Hur lång tid framåt tänker du dig danskarriären? Jag tänker att jag kör på så länge kroppen orkar, man känner det är kul, ett pir och glädjen jag får av att vara på scen. Så jag fortsätter så länge jag kan, sen går jag över till koreografi, produktion och så. Då får andra dansa.